varmt välkomna hit allesammans. Det här är tjuvstarten kan vi säga på årets majdagar. Harry Martinsson-sällskapets årshögtid. Och nu överlämnar jag till värden på stället här. Det är allas vår, Bengt Bejman. Den här byggnaden har en gång varit skola och den är väldigt starkt anknyten till Harry Martinsson. Det är nämligen här i den här salen som Harry Martinsson 1916-1917 går sitt sista skolår. Sjätte klassen eller fjärde klassen i folkskolan som han också sa då. När han var sockenbarn ute på ålderdomshemmet som låg här ute. Så därför är det ju spännande att Martinsson har varit elev i den här skolan. Och jag har hans betyg här uppe från avslutningen här och han var inte bäst i klassen. Han var kanske inte knappt medelgod. Det som är också roligt här är detta att på 1970-talet så kom ju Martinsson tillbaka hit med sina samlingar. Och det berodde ju på att vi kanske vet historien kring hela det här. Men Martinsson som bodde uppe på en sidan i Nästa skulle flytta in till Stockholm och kunde inte ta med sig de här samlingarna som fanns i den här ombyggda ladan. Och detta fick hembygdsföreningen här nere reda på av en händelse egentligen. Man hade precis kommit in i de här lokalerna, hade plats här uppe som man inte visste vad man skulle ha till. Och bara som en händelse då så tog man kontakt med Harry Martinsson och frågade om han kunde komma ner med här. Och det tyckte Martinsson var bra. Och i början på 70-talet så körde man med hjälp av Lions med lastbilar upp till Nästa och hämtade ner alltihopa det här skräpet som kommunen då sa. Vad ska ni ha detta skräpet till? Och till våra fall så ställde man upp det gamla kommunalhuset och där stod det ett par år medan man gjorde underkarna här. Men det gjorde ju ingenting. Under tiden fick ju Harry Nobelpriset och då steg samlingarna i världen. Och 1975 är man klar här uppe och börjar plocka upp det här och i april månad är då Harry här nere en hel vecka och visar hur han vill ha samlingarna och inbjuder karna med ett långt fint tal. Han är trött, han är sjuk, han är nedställd efter kritiken kring Nobelpriset, men han är duktig. Tänk, säger Harry, är det inte märkligt att detta kan hamna i min gamla skola i min barnbarnsbygd? Det var precis som om man kände som så att nu har jag fått utredelse för den sockengång kommunen bjöd mig i barnbarnen. I våra dagar upplever cyklandet en renässans. I nästan varje kommun förvandlas nedlagda banvallar till asfalterade cykelstråk och utanför städernas järnvägsstationer växer cykelparkeringarna lavinartat. Cykeln är ju ett optimalt miljövänligt fortskaffningsmedel som allt mer slår igenom i alla generationer och som dessutom befrämjar hälsa och välbefinnande. Man skulle kunna säga att den blivit något av en folklig maskin som bjuder bilen motstånd. Nu ska vi se om den här folkliga maskinen kommer. Nu när vi lite kan ha kommit in med cykeln här så går jag åt sidan lite grann och beskådar detta vackra ekipage som står här i form av en cykel och en cykelritare. Det hette så förr i tiden tror jag. Och denna cykel här, ja, kräver den en förklaring eller har ni fattat vad vi håller på med? Därför att Harriet flyttade för några månader sedan från ett ställe till ett annat. Du bor bra nu igen tror jag. Ja. Och där fanns då en, bland mycket annat som vi har fått som gåva hit, fanns en cykel. Harry Martinsson, båtsmansvägen
Det står på den här låsringen som sitter nere runt styrstången. Det är därför jag ligger här och läser. Nummer 246. Sommar som förra sommaren så precis så jag är nere i Grekland i den grekiska övärlden på en båt. Och så ringer det i min mobiltelefon. Och då är det en kvinna som bor i Järna där jag bodde då. Som tror att jag är hemma för att min vidare kopplar telefonen. Frågar. Jo, sa hon, min mamma hon bor i ett hus här. Och hon ska flytta snart, hon orkar inte bo kvar längre. Och då har hon en cykel som består Harry Martinsson på. Vill du ha den cykeln? Det var lite svårt att svara på det på båten i Medelhavet, men jag tänkte, ja, jag svarar väl ja, för jag kunde prata. Ja, det vill jag gärna ha. Så det, vi kan höra så om jag kommer hem, så jag är faktiskt i Grekland just nu. Och sen så småningom så hörde hon av sig igen och då skulle mamma flytta. Och då kom de ut med den här cykeln till oss. Och då hade vi gått om plats, för vi bodde i ett hus på landet. Och den stod där och det var ju punktering förstås på däcken. Och det var väl inte så mycket som fungerade på cykeln, eller hur? När du tog hand om det, Janne. Det var inte mycket som funkade på cykeln. Ja, det var egentligen bara däcken som var lite ruttna. Ja, lite ruttna och sådär. Så att, och då i den här levan så kom Johnny upp, för han skulle upp och titta på lite böcker och lite andra saker som skulle ner hit och så. Så att då sa han så att den där cykeln, har ni någon, kan ni ha någon användning för den tror du? Ja, sa Johnny. Du sa väl jag ganska direkt, va? Ja. Så att då tog du med den också. Och sen har du lustat upp den. Det går att cykla på. Men jag tror att den här cykeln den köpte han tror jag när han bodde i Sollentuna. I början på 40-talet. Det är knappt hudda, va? Nej. Då cyklade de ganska mycket tror jag, för det fanns ju tåg dit ut, men det fanns ju inte, jag tror inte det fanns så mycket andra förbindelser till interstan. Så att jag tror de cyklade till stationen Tureberg. För att jag vet att min moster och morbror hade en tandemcykel som de använde sig av. Mamma hade cykel med stora ballongdäck som hon cyklade med. Hon cyklade mycket. Så jag tror att den användes då, men sen så gjordes den om lite grann. För att pappa hade ett ont knä, han hade opererat sitt knä ett antal gånger. Det var lite stelt. Så att den ena pedalen den gjorde de så att den satt fast. Och sen så hade man då en sån här hetta liksom på den andra så att man kunde cykla med. Fast jag tror inte han cyklade så mycket just på Båtsmansvägen. Det var väldigt kuperat där. Vi bodde ganska högt upp på brant backen. Jag tror inte han cyklade. Det var inte trampan när han skulle ner? Nej, precis. Men sen kom den med när vi flyttade till Vårdinge. Och det gjorde vi 53. Och därifrån så kom den då, säkert när han flyttade därifrån, någon annan som tog hand om cykeln. Och sen så har den då Men pappa tyckte om cyklar. De var tysta. När man cyklar så kunde man lyssna på fågelsång. Kommer du Eva ihåg när du fick din första cykel? Det var 4 år. 4? Var det en redig cykel med 2 hjul? Ja, det var en liten. Cyklade med mamma och handlade. Det är du sånt på minnet. 4 år, du var så lite tjock direkt. Ja, 4 år. En liten låg cykel med 2 hjul. Är det normalt, eller är det extra begåvat att kunna cykla när man är 4 år? Ska du inte fundera över med Nejan, va? Donald, där sitter du Donald. Ja, du har krypat upp där. När lärde du dig att cykla? Jag lärde mig inte cykla för jag var 7-8 år. Det är onormalt. Man satt en kudde där nere på damcykeln, sen åkte man iväg. Så. Vi hade lingonmos på knäna, sa han. Man skulle sända knäna. Det var lingonsylt på knäna, så det var ju skala. Sa du det? Det hade alla grabbarna. Sa ni krösnamosen eller vad? Nej, de sa han krösnamosen. Krösnamosen. Ja.
Ja, det tog min tid. Det tog min tid, ja. Och du då, Tide? Och du då, nu. Den ska alla ta om. Ja, men jag har detta. Ja, men jag minns att jag gjorde en... Nej, jag fick nog inte använda en morsans cykel, utan jag fick använda en herrcykel. Och då... Och hur man kunde lära sig att cykla. Så jag man hängde benet i där och så hängde man ut. Som en sån här burkslag med de som åker motocross med sidvagn eller någonting sånt. Och det gick så hela tiden då. Ja. Samlade cykeldikten 1993-2003 av Henrik. Jag vet inte vem Henrik är. Han är lärare vid Kungliga Tekniska Högskolan i Stockholm, så han vet vad han cykel är. Ja, det skämtas ju också om det. Att det är ingen som kom på en hur man kan förklara varför man inte ramlar när man kör cykla. Att det står upp när det rör sig framåt, man ramlar så fort det stannar. Som ni ser här, Rune förberett sig väl. Han har satt lappar vid alla dikter han ska läsa. Han får inte läsa en enda av dem på det här viset. Men nu läser jag om ringklockan. Och sen när jag är färdig med det så ska du ringa, tänker jag. Vi tar upp dramatiken här. Ringklocka, ring. Det låter som han. Det var ju. Anders Duvall. Ringklocka, ring. Du som krävs enligt lag. Du hör ingenting till din klang. Är för svag. Ringa med plingare är bara trams. Om den är ringare än Notre Dames. Ja, den här ordet, det är alltså Harrys cykeldikt, va? Den här ordet till den folkliga maskinen, den publicerades först i Tidevarvet 1931. Och då kallades den ordet till folkliga maskiner. Och sen i Nya Folkets Röst 32, så det var i början på 30-talet han producerade det här ordet. Han kallade cykeln för så här, det är rätt festligt, demokratiens silverglänsande modell. Och liknade den vid den smäckervita björken och att den påminner om mandelträdet. Den är också... Tystnaden i skogen, det var ni inne på tidigare här, tassande fram på stoppade silverhjul. Det står det här ordet. Och nu tänkte jag skulle citera lite mer ur det. Han beskriver Holland, hur han har upplevt det. Det tycks vara omåttligt rikt på cyklar, tyckte han. Det är nog nu också, tror jag. Den cykelrikaste bilden i världen finner du en sommardag på landsvägen mellan Zaandam och Amsterdam. Tusende efter tusende av tysta, smäckra hjul rinnar förbi dig. Ibland åka åtta cyklar i bredd och den oändliga, långa, breda formen av smäckra, tysta maskiner strömmar hela dagen på de soliga vägarna mot Amsterdam. Och vackert är att se ungdomen så. Vacker var för mig denna vakna drömsyn. Denna graciösa flod av smäckra folkliga maskiner. Och ordet avslutas med en global vision av den kära folkliga maskinen. Cykelns smäckra däck går tyst som sandaler i sanden, i Afrika, i Indien och på den svala landsvägen till Karlsruhe. Cykeln är universalism. Den är en maskin, säger du, men hela dess skönhet kommer till uttryck i maskrosflammande gräs. Där ska du med fingret rotera med dess ekras silverstrålar och se dess behag som leder tanken till färder och gräs och skogar och kvinnor. Cykeln är jordens käraste maskin och dess silverkropp kommer aldrig att hatas.
Mm.